Tjena, mittbena. Ska nog vara lite klara på de här videoinläggen. För jag lät lite tråkig måste jag säga. Ska vi försöka få något sagt. Jag kan visa en dagens outfit. Inte för att den är så speciell om man säger så. Men det är alltid något. Jag får med lite för annars. Ja. Jeans från Urban Heart. Och den här är från... jag vet inte. Faktiskt. Sen var det inte något speciellt. Mitt hår ser inte så jättesnyggt ut nu måste jag säga, men man får leva livet. Igår fick jag min mobil också. Har det kommit på posten? Vet inte om man kan ta ur den. Den var så tvungen att ladda den 24 timmar. Men jag vet inte. Han kanske har fel. Men ja, det var bra att jag fick den. Vi fick hem ett mail då de sa att det skulle ta 4 veckor. Men nej, en vecka tror de. Och jag fick hem den. Nej. Nu ska jag nog... Nej. Nu har jag faktiskt ingen med att säga. Det blir bara tråkigt om jag sitter här och inte säger någonting. Så vi hörs i nästa videoinlägg. Eller, nej, det vet jag inte. Men...